på er alla där ute. Idag så är det måndag den 10 maj och jag har börjat bra den här veckan med autografer tycker jag. Jag fick autograf från två olika personer i Boja. Jag ska ta och visa upp den första. Det är från en skådespelare. Hon har bland annat spelat upp docent i Wallander-serien. Och hon har varit med i Beck också, i Beck-filmen Mannen utan ansikte. Och där är hon. Stina Ekblad heter hon. Hon skickade en signerad bild. Och hon har skrivit till Emil med hälsningar, Stina Ekblad. Hehe. Och så är det lagt så. Ja. Och. Sen nästa person ska ni få se här. Ja, det är. Hans karriär har hållit på ganska ett tag. Jag vet inte vad han gör nu för tiden, men i alla fall han har sysslat lite med film och sådär för länge sedan i alla fall. Och så här ser han ut nu för tiden. Bobo Håkansson heter han. Och en del av er kanske undrar vem det är. Och det kan jag tala om för er. Han var barnskådespelare för länge sedan. Och det finns en gammal svartvitt filmatisering av Barnen i Fosmofjället eller vad den heter. Och han var en av ungarna i den. Ja. Men han har varit röstskådespelare också. Och han gör rösten till en tecknande figur som man brukar få se på julafton varje år. Och en gång så lät de bli att visa just tecknade filmen och då var det ett himla liv. Och här är Tjuren Ferdinand nämligen. Ja. Det är han Bobo Håkansson där som ger rösten till Tjuren Ferdinand. Ja. Så är det lagt så. Och han har gjort en röst till här till en tecknad figur i Aristocats. Ja. Vet du om den där kattmamman, ni vet, Duchess heter hon väl. Och hon har ju 3 kattungar och Bobo Håkansson, han ger rösten till en av de här tecknade kattungarna som ser där. Ja, de sitter här uppe också på pianot eller jag kommer inte ihåg riktigt vilken det var han gjorde rösten till, men det var antingen den katten där eller också den här som sitter i mitten. Jag är lite osäker, men det är någon av de två i alla fall. Ja, det är. Ja, så det rullar på dagen nu ett bra tag nu och hoppas att det fortsätter så med. Det ska bli spännande att se om det fortsätter strömma in näven i morgon och sådär. Ja. Och som avslutning på den här videon så kan jag ta och berätta att jag har börjat läsa en bok som jag fick signerad nyligen. Ja. Det var ju ganska nyligen så fick jag ju 3 signerade böcker med i brevlådan. Och Offshore läste jag ut häromdagen och den var riktigt bra. Och nu har jag börjat läsa den här. Princess Gate av Mark Ellis. Och jag har inte hunnit så jättelångt än. Jag har läst typ
några sidor bara, men ja, hittills har den varit bra tycker jag. Hoppas att det fortsätter så med. Ja, yeah, men det var allt för den här gången, så ses vi igen i nästa video. Skepp ohoj på er!